Prova min tarangadäck. Då så, du bara ställer till när du är klar så kör vi... Ja, just det, ska vi klinga redan. Vi kör till 6000 poäng, 40 minuter. Funkar det för dig? Ja då. Bra, men då... Behöver du bara ställa till när du är klar så kör vi. Så, det är färdigt. Utmärkt. Åh, jag är på gott humör. Märkt! Åh, det här var en mycket mindre karta för jag hade väntat mig. Det här kan bli intressant. Var det någon som sa boff? Alltså, herregud vad den här var liten. Ja, ja. Så lär göra det bästa av det. Ja, men precis. Det finns inte så mycket annat att göra här faktiskt. Alltså det här kommer bli ett fullständigt jävla slakt på båda sidor. Någonting annat tror inte jag på. Men du tror på tomten. Ja, men visst, förstår gode herr. Nej, jag tror faktiskt på att jag med Nordkorea är tillräckligt galen för att du ska bara fly i stor panik. Ja, där hade jag den. Och den. Och du får en! Och du får en bil, och du får en bil. Vi ska vilja se om vi kan djura. Ska vi ses av Linda Sara? Tjo, hej med Wargame Frey! Hej alla barn, nu blir det stridsvagn! Titta nu här vad IFV tar fram. En nordkorean, och vad ska vi göra? Jag kan inte improvisera Farbror Frey särskilt bra, men det skulle vara roligt. Det var roligt! Så skrattar jag. Det verkar som någon har insupit det finska däcket lite väl tidigt. Rallalala! Nej, Kintaro hatar den här sketchen, så med andra ord så har vi kört en väldigt massa gånger. Jag kom på att jag har gjort ett gigantiskt misstag. Gigantiskt misstag. Jag får leva med det helt enkelt. Ja. Jag har gjort ett så infernaliskt gigantiskt misstag, men whatever, vi får hoppas på det bästa. Tanke på sådana här gunnartilleri. Vad jag gått där då? Jo, gör sådär. Så. Det är nästan så jag vill trycka på Cancel Chrono, men jag kör du, efter mina misstag. Du har inte gjort ett större problem än vad jag har. Vet du vad jag har glömt när jag gjorde misstag? Du har glömt enheter. Nej. Eller vissa enheter. Men en viss sorts enheter som är ganska viktiga i det stora hela. Luftvärn. Nej. Artilleri. Nej. Command units. Bilar. Oh god, det här kan bli väldigt intressant. Framförallt eftersom du tydligen redan har kört ut ur din CP. Så. Nu när det väl är avklarat. Herregud, han skjuter på oss! Med artilleri och saker och ting. Jag saknar redan mitt israeliska artilleri, alltså. Jag antar att du inte kan klandra mig för det. Nej. Måste den här bara oss på... Som helt och hållet saknar... Bättre licens. Oh god, no.
Chonma... De har rätt av te. Alltså mitt artilleri fortsätter skjuta av någon konstig anledning. Trots att det egentligen borde ha slutat vid det här laget, men... Jag missberäknade också lite hur långt dina enheter faktiskt hade tagit sig. Shotta blängare bomb. Ja, hade du där träffat, hade du gett upp. Det brukar vara så med saker som jag skjuter från flygplan. Men så ska du inte göra. Så kan vi inte ha det. In the name of best Korea. In the name of God. Nästan. In the name of King Jong-un. Ju mer ryska man lär sig, desto roligare blir det just att rösta. Titta! Flygplan! Jag har dock lärt mig en läxa från dig. Men kyrkas är kul. Inte kyrkas i det här fallet, utan mina IFVs har luftvärn på påmonterade. Problemet är bara att det där napalmen var väldigt, väldigt effektivt, måste jag faktiskt säga. Ja, men jag tappade två stycken i rakt 28. Du har gjort striden mer jämn i alla fall. Det kan jag faktiskt erkänna. Ja, men vad fan då? Mina nordkoreaner är inte alls nöjda. Alltså, bara att ha infanterister att börja på harden då är inte så fullt bonus. Skjut dem då! Fan också! Jag hade också luftvärn. Jo tack, jag märker det. Det värsta av allt är att det kommer bli väldigt knepigt för mig att förstärka nu. Faktum är att det här kan vara en match jag har ett väldigt dåligt utgångsläge i. För att inte säga direkt förlorat. För att saker och ting just nu inte ser så jävla bra ut för mig. Men vi får se hur det går. Jag gillar att artilleriet landar precis för sent. Vad säger du? Däremot fick de direkt träff på enheten, så de dog. Det är min enda tröst här i livet. Ryssar dog.
Det är väldigt tragiskt att när man... Försöker du göra någonting nu bara för det? Ha? Skulle jag? Ja, du. Vem annars? Ja. Hejsan. Hallå. Det finns ett problem med dina attackhelikoptrar. Du kan inte träffa på. Det också. Jag tänkte mer på att du ryssar... Ah, fan också. På att? Det var inget. Jag hade tänkt att säga någonting om att ryssarna hade kostnadseffektiva jaktplan, men så var inte riktigt fallet för mig. Det var säkert jättekostnadseffektiva, det var ju bara det att... Det inte var åtta av dem. Jag hoppas på att du får slut på flygplan innan jag får slut på raketer. Vadå, har du inga fordon för omladdning? Men det var ju det som var grejen, det var ju det jag hade glömt i däcken. Ah. Jag vet inte ens hur jag tänkte. Har du inte ens en FOB? Nej, jag har inget FOB. Fan också, jag hade tänkt försöka träffa dina helikoptrar med mitt artilleri. Det gick inte så bra. Kan man göra det? Ja, det går. Men det kräver lite finess. Och det kräver framförallt väldigt exceptionellt stillastående helikoptrar. Och inte lika träffsäkert artilleri, börjar jag kanske tillägga. Det kunde man göra i... Vad fan heter det spelet? Erland. Nej. Ett annat spel. Det liknar... World in Conflict. Ja, där kunde man göra det. World in Conflict tyckte jag i och för sig väldigt bra om på grund av storyn. Jag måste erkänna att är någonting jag skulle vilja se, så är det en kombination mellan World in Conflict story och Erland Battles spelmekanik faktiskt. Okej. Okay. Jag var ju nere på Massive som gjorde World in Conflict i våras. Och då hade vi frukost med vdn. Och då ställde jag en fråga om World in Conflict 2. Dessvärre så är svaret under NDA. Jag får inte berätta vad jag fick som svar. Men jag hade tänkt att ja, jag fick en helikopter med artilleriet. Bara det är ju liksom jippie. Vad har du? Det där är lite som när jag pratar med mina... När folk säger så, ja, men vad tycker du? Då säger jag så här att enligt mitt kontrakt med Securitas så får jag inte tala illa om min anställare. Det säger ju stort, borde ju säga allting egentligen. För mig gör det. Alltså, jag jobbar ju för Greenpeace. Min chef skulle antagligen inte ha någonting emot om jag hade problem med företaget. Faktum är att han hade antagligen bara plockat in mig med kampanjkillarna, så hade jag fått yttra vad jag hade för bekymmer där liksom. Så hade de tagit det som feedback. För det har redan hänt kring kaffebordet. Mitt jobb är jävligt öppet kring det. Men det är också lite annorlunda. Du har ett jobb som kräver en viss prejudice, i brist på bättre ord. Förstår du vad jag menar? Ja, titta, där hade vi lite stridsvagnar igen. Jag tycker inte om dem. Jag gör inte det. Men... Vad är koreanska för språk egentligen? Ja, där hade vi lite till.
Varför misstänker jag att du avser komma genom skogen och ställa till med fanstyg? Vad sa du? Kan du ha att göra med alla dina jävla BMP som är på väg åt det hållet? Bara... Alltså jag ligger visserligen lite efter, men det innebär inte att jag ligger efter i spaning. Åh, titta! BMPs! Sätt en små BMPs. Dom-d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 om
måste jag ha någonting som faktiskt kan bekämpa dina ben. Ah, här kommer de. De kommer ju närmare, så... Jag sa de kommer närmare! Men... Run away! Run away! There is no running away. There is only great leader. Mål bekämpat. Vi ligger exakt lika i poäng nu. När jag skapade det här däcket, då övervägde jag nästan att skapa lite av ett skämt däck som hade massor av gamla och usla enheter. Jag är lite glad just nu att jag inte gjorde det. Fan, ta dig! Där tar vi! Ja, det gjorde du. Alla mina spaningsvagnar. 500 kilos klusterbomber med heat warheads visade sig trevligt. Ja, det... var ju onekligen effektivt. Du har bara ett problem. Jag har många. Nej, du har faktiskt bara ett problem i det här fallet. Och det är att de här spaningsvagnarna är så sjukt billiga. I am aware. Ja, du borde väl ha samma sorts Heavy Recon. Alltså, billiga T-55 med Recon är... Och titta, en Sur-25a. Varför har inte jag det jag borde ha för att hantera den där? Oh well. Titta, stridsvagn! Vad är det där? Kinesiska elitstridsvagnar! Det dyraste ett nordkoreanskt armored deck kan ha. Och därmed antagligen också det bästa. Ja, jag tror det. Det är lite roligt faktiskt med nordkoreanska decks, därför att de återspeglar liksom de olika perioderna i nordkoreansk tid. Där vi liksom för det första har tider då de har varit i Kina undersatta kineserna. Och sen så när de var Sovjets bästa vänner typ. De har inte riktigt varit Sovjets bästa vänner på det viset, utan... Jag skulle faktiskt vilja säga att de var kanske det i början, men de är ju mer Kinas allierade än Sovjets. Ja. Men lägg av med det där. Det där är inte roligt. Ah, vi får se. Jag har bara ett sätt att bli av de där jättesvittsvagnarna. Kan jag släppa? Alltså problemet är att jag är inte van vid att ha Limpovich-mängder av luftvärn ännu.
Dock så hade jag ju för sig fler stridsvagnar. Ja. Du tror inte att jag bara hade rullat in 4 stycken, va? För så... Alltså... I sådana fall har du grovt underskattat min vilja att ställa till med besvär för dig. Ja. Men... Ja. Ska vi inte vara sådana? Hur man får... Hur man bäst ser till att nordkoreanerna håller position. Kör dem så långt fram det bara är möjligt. Och sen så fyller du inte på deras bränsletank. Åh, titta! Sur 25. Pong! Nej! Ah! Kom tillbaka! Och om jag vägrar! Titta! Sur 25! Nej, Mig 25 tydligen. Ja, det är samma lika fast. Ungefär. Så stor skillnad är det inte. Eller jo, det är jättestor skillnad. Mig 25 är faktiskt ett interceptorplan som går nära Mach 3. Su-25 är ett markattackplan som inte kan gå över ljudvallen. Så det är dessvärre väldigt stor skillnad. Ja. Ditt infanteri där, jag hade inte tänkt låta det leva. Jag hoppas att det är okej med för dig. Jag hade ju hoppats att du skulle få leva, men... För det stora hela... Så ska det väl gå att lösa? Jag ska ju inte vara den som är den, liksom. Ah, bra. Där hade vi dem. Jag undrade precis vart de hade tagit vägen. Han får ursäkta, men jag hade tänkt att faktiskt behålla det här stället. Det ska väl gå att ordna om vi ska vara sådana. Det finns bara ett problem. Jag tror inte riktigt på dig när du säger så. Faktum är att jag tror att du är högst oärlig. Vad tar en örtk? Du kan ju inte ta det. Jag kan i alla fall säga så här mycket. Jag väntade mig att du skulle bryta dig ut ur skogen. Åtminstone, så den detaljen. Och mina Sur 25, egna Sur 25 bröt av precis rätt. Aram! Det är så kul när man har placerat ut så mycket luftvärn så att man glömmer bort vart man har placerat vilket luftvärn. Så att när man väl slänger ut lite mer luftvärn så har man lyckats dubbelplacera på flera ställen. Japp. Som alltså mitt 122mm luftvärn, eller 122mm artilleri, är the worst fuck ever. De är lite som ditt Gornostrelski, förutom att de lever. Check it, okay.
står. Vad trevligt. China must grow larger. Mål delta. Nu tar vi dem. Oh, kom igen. Bara en radar malfunctioning efter det där. Det där var bara orättvist. Hjälp till PT-90s! Ja. Det är inte bara PT-90s. Nej, det är också en död stridsvagn, för, eller död MiG-25 för din del. Ja, det var lite tråkigt. Och ett gäng uppklumpade enheter, vilket jag tycker är jättetrevligt. Tråkigt. Det där kallas att ge igen för gammal ost. Jag tycker det är jätteroligt att PT-90s får ha majutka-raketer. Det är det faktiskt. Men på något sätt känns det ändå som ett fusk. Aj då. Jag kom på att jag behöver korrigera en detalj. Ah. Detaljer var i princip själv korrigerande. Så tycker jag att den här kinesiska domedagsvagnar åtminstone borde lägga sig ner en liten stund efter beträffande om man lyfter verkligen. Nej. Jag kör ett armored deck med allt vad det innebär. Alltså, du möter elites. Jag har inga andra skills på någon av mina stridsvagnar. Allt är elite. Jaha. Allt. När du ser T-62-år så är det elite. När du ser domedagen så är det elite. Enhet delta, ta hand om honom. Full verkan i målet. Han låter lite butter, tycker jag. Jag tror att det här är en av de jämnaste matcher vi någonsin har kört, faktiskt. Ja. Och då har du ändå handikappat dig själv. Det är väldigt bra de där. Jag har gått lite fel i den här däcken också med mina stridsvagnar. Jag har inte valt fel stridsvagnar, men jag har valt fel i princip allting annat. Jaha, där hade vi någonting också. Som tur är spelar inte det så stor roll nu, men... Aj då, det där var mindre bra.
전쟁. 우리도 마찬가지란 말이지. 전속 전진. 시간이 buga inför den mäktiga hönans vrede. Buga inför den mäktiga hönans vrede, sa jag. Titta! Min 25! Här. Ja, fan också. Det där var verkligen bara att utmana ödet, märkte jag. Fan också, ingen märkbar effekt där alltså. Jag hade tänkt att städa ut huset lite så att det inte finns lika mycket problematiska element i det. Ah, där fanns det tydligen någonting intressant. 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 Gäller bara att välja rätt rutt. Jag lyckades med fällning i alla fall. Vi får se vad vi får för resultat. Massor av döda! Och åtminstone... Nu börjar det bli lite intressant här. Alltså, mina stridsvagnars mål och prioritering lämnar ju lite att önska, men... Det tog lite tid att få dit dem. Jag är inte sådär jätteförtjust i att försöka få dit fler. Lägg av med ditt
förbannade luftvärn. Det är inte kul. Så, bekämpat. Eller inte. Tydligen så hade vi några kvar. Där har vi någonting intressant. Något litet i busken. Eller någonting sånt. Så svårt att ta det rätt. Jag hade, som du kanske märker, tänkt att dagens sista anfall så blir av det större slaget. Into the motherland, the kingdom army march. Jag tycker du sjunger fel om Sabaton's låt om into saker. Du hade tänkt att jag skulle sjunga Into the Fire, eller? Jag tänkte det! Det är mycket trevligare än så. Problemet är att Into the Fire funkar inte. För att det ska funka måste det vara jag som kallar ner den här palmen. Och det är det inte. Jag tror att du har klott mig med rätt klara besked här, alltså. Rätt sagt, jag tror inte. Det är exakt vad som har hänt. Vad är VTT-3 för Magnussons någonting? För oavsett vad jag gör så kommer jag ha väldigt, väldigt svårt att vända det här. Det finns helt enkelt inte tillräckligt mycket tid. Jippie, jag hade hoppats på det. Jag vet att han är lite förtjust i luftvärn och allting som har med det att göra. Så jag tänkte att jag skulle introducera dig till den där lilla saken som nordkoreanerna satte fast en igla på. Och sen kallade
De har en väldigt fin liten vagn som fraktar infanteri och har en igla på taket. Jag har förlorat det här, det är utan minsta tvekan. Men jag gjorde åtminstone det på det nordkoreanska sättet. Utan överlevande. Precis. Det finns några överlevande i generalstaben som sedan säger att men det var den där majoren som fuckade upp allt. Det sagt, mitt sista anfall gick faktiskt inte så illa. Nej, alltså allt jag slog på... Alltså jag har brist på allt. Bränsle, ammunition... Reservdelar. Ja, jag har fortfarande MiG-21-or kvar, inser jag. MiG-21-or jag har inte använt på hela jävla matchen. Inte för att det spelar någon roll vid det här laget, men... Jag är lite av åsikten att ska jag göra det här, då ska jag göra fan med göra det ordentligt. Dö, back, dö! Det värsta av allt är hur bra mitt infanteri faktiskt klarar sig här. Men jag hade någon liten... Kände... 80 poäng var du ifrån att få en total victory genom poäng. Nu blev det bara minor victory på grund av tid. Ja, du spelade faktiskt riktigt jäkla bra. Hade du bara haft uppladdningsenheter så hade du dessutom krossat mig. Jag använde inte artilleriet efter första 10 minuter att jag fick slut på spången. Jag hade köpt alla jag hade och skjutit slut på varenda patron de hade. Det snart de gömde sig i hörnet. Om det inte var ordet för att den ryska taktiken är så baserad på artilleri, så hade man nästan kunnat säga att det var väldigt ryskt. Det liksom, istället för att ladda om pjäserna, få in mer pjäser. Jag glömmer backa. Det finns ju ryska artilleri. Lektionen kommer på tisdag. Det finns ju också artilleri som... kan skjuta direkt eld. I Ukraina är det väldigt populärt. Med ryssarnas standard den lilla Gosdun. Ja, den finns i Wargame, den på 122 mm eller någonting sånt. Det är 122 mm och den har heat shells i Wargame. Ja, och i Ukraina så ukrainarna bråkar inte mer. De håller sig bara undan. Allt annat leder till dålig stämning. Som jag fick mer eller mindre erfara själv med mitt lilla Glorious Leader-deck. Men vi får köra igen någon gång. Det här var riktigt jäkla kul. Varför kan jag inte? Nej. Fylla på med lastbilar. Jo, det kan nog behövas. Men du får helt enkelt fylla på med lastbilar så får vi ha en rematch någon gång. Ja. Ha det bra. Ha det.